어머! Aimbot activated. Oj herregud. Jag hörde det där. Jag vet inte. Axel. Fitt! Ja. Jag borde ju. Stora stormar. Okej. Ja, okej. Yeah, yeah, yeah. Det du bor där i staden, ja, va? Visst gör du det, va, man? Inte det! Kom, va, man. Kom, jag bor i staden, va? Ja, jag bor där i staden och jag bor i staden. Gangangander has 2300 wins. Soon. Yeah, it's like motherfucking crazy! 2000 wins. Yeah! Crazy! Det är crazy. Ja, det är du vinner inte nu, va? Bo. Ytter känner vi för höjden av herres spänn. Oh my god, bloody fat man. Oh my god. Det tar på nej. Vad hittade du mini? Vi ser en kyss där nere. Under den där framför den där. Nu kommer det. Ja men det, jag spelar på en stor så. Vad? Nej, vi ska IE för dig. Så inget fokus. Fan, han bara sa... Stann! Vad gör du? Alltså, så det? Ja, och så kommer du hit och står där nu. Okej. Fan, det är slut. Okej, bergas. Inte chans! Jag är nu stridhusarna! Vad nu bara? Vad händer? Bara spel bara. Airport Gander här, yeah. Okay, never mind, I don't know it all. Oh my god, you got so... Oh, I put this Fifi box here. No. I can hear.
bara vitt och kontrollar det här. Alltså det finns inte någon jävla mouse shit här. Men Tim, du sitter alla din game. Men varför är jag sa David! Byt knapp. Tim, för på audio settings, har du på push to talk? Har du så högt? Jag ändrar här redan. Svind. Herregud. Båt i maskar. Det är som en mask.